Mother of fuck! Felix filmtips! Nummer! 43 000,10,2. Tjena Mia, Gioa, vänner och välkomna hit till Felix filmtips. Och nej, det här är inte Felix recenserar. Men dagens film som ni kanske ser på titeln ovanför är Pulp Fiction. Den här filmen. Jag skulle faktiskt vilja säga att det här är den mest episka, och något är mörkt i mitt ansikte, episka film. Okej, det är den inte alls. Den är jävligt bra. Liksom, det är bra. Man får en sån här känsla av att överstå rock på. Det är en ganska sån här chill film som liksom barn kan kolla på. Knark och sådana där pengar involverade att man mördar folk. De har ett jobb till att döda någon, tror jag. I alla fall handlar det om den här bitchen här, någon pattar. Fast de är inte så stor ändå. Det är den där tjejen från den här reklamen, va? Den här Sweps. You wanna have Sweps with me? You mean sex, right? Wanna fucking asshole? No, Sweps. Och så kollar hon dit, åt båda hållen kollar hon också. Hon bara... Alltså vänta, gör jag inte det nu, vänta. I alla fall. Det handlar om här snubben här. Vad heter han? Sylvester Stallone och den svarta killen Morgan Freeman. Så Arnold Schwarzenegger, men jag förstår inte alls vad han säger. Ja, I'll be back. Och sen så har vi ju, vad heter Denzel Washington. Han är inte, han är ju halvbra skådespelare. Det där är Chris Rock. Men deras jobb är att döda någon med en hund. Och den här hundjäveln är så jävla jobbig. Jag hatar Chihuahua så jävla mycket. Men i alla fall, filmen, eftersom det är på här på framsidan en tjej med bröst. Alla tjejer har bröst, han tagit. Liksom, det är ju det som i handlingen bättre. Liksom gör den lite mer pervers. Och sen så, den här killen, vad heter han? Rocky, vad heter den här killen? Han är med i en film. Killen är med i Dö hårt. Han är jävla skådespelare. Han är också med i musikvideon till Stylo av Gorilla. Han åker efter och försöker döda någon. Det låter som en kille som är på tandläkaren ute i bedövningen och bara drar ut tänderna och bara... hans jobb är att knulla med henne i filmen. I alla fall, filmen är ju såklart en av de bästa. Det är sant, lika bra som Skyrim, fast jag aldrig spelat Skyrim riktigt. Jag kom fram till första, vad heter andra staden, så dödade den en jävla hundjävel. Så var det jagarna och han bara... You kill my dog, I'm gonna kill you! Som sagt, man vet nu att ni ska ut och köpa den här affären. Närmaste affär, 1998, då när filmen kom ut. 1994, jag föddes ju då! Filmen kom ut då! Yes! Jag ger filmen ganska bra betyg faktiskt. Jag tycker jag faktiskt ger den här filmen 4 fjortisglasögon som jag använder en ful jävla fjort med putläppar. Hon har faktiskt sminkat sig ända sedan hon var 9 år gammal. Sen använde hon glasen, fick hon smink och hon bara, äckligt. Och slänger den i papperskorg. Och i den här papperskorgen. Papperskorgen! Två äppelskal! Ja, 4 sådana. Utav 2 stycken filtar som är smittade av AIDS. Innan jag dödar en hund. Och då vet du det. Då blir allting bättre.